Tja! Mina mats är slut och jag är fast. Vi får inte nudda vatten i denna videon. Hela videon, vi får inte nudda vatten. Om vi nuddar vatten, då måste vi göra en dans, eller en Fortnite-dans. Så, halloj! Välkommen till en ny video. Som ni ser på titeln, får inte nudda vatten i Fortnite. Precis som det, vi får inte nudda Fortnite. Jag får vara försiktig där, vi vill inte trilla i. Men i alla fall, vi försöker vinna genom att inte nudda vatten. Vi får bygga ovanför vattnet, vi får åka båtar. Men nuddar vi vatten så måste vi göra en Fortnite-dans. Innan vi drar igång, du som tittar på det här, tumma upp videon. Klicka på prenumerera där nere. Klicka på prenumerera nere i vattnet. Vi är skitnära 100 000 prenumeranter. Klicka på prenumerera. Typ 60% av er prenumererar inte som tittar på mig. Pusha mig till 100 000 så blir jag skittacksam. Gillar ni det jag gör också, använd Kevster, Undersupport Creator. Och gör det för annan vecka så blir jag skittacksam. Nu så får vi hoppa in i videon så ska ni få se hur det går när vi inte ska nudda vatten. Vi kör video. Spring ut, spring ut, spring ut! Spring ut, spring ut, så jag ser han, spring ut! Vad fan gör du uppe i taket? De blir jagad. Hallå. YouTube! Kommentera John Lidl. Det nya ljudet är så jävla käft, alltså. Den är så fruktansvärt dålig, den där bursten, alltså. Vi kör igen. Han drillar ner. Sopa! Där, ja. Oh, jag fuckar han. Jag fuckar han, YouTube. 180 huvudet, jävla kung. Om jag nuddar vatten så måste jag göra en Fortnite-dans. Och jag är jättedum. Du måste göra en Fortnite-dans. Du måste göra en Fortnite-dans. Nej, nej, på riktigt, IRL. Ställ upp på dabba nu. Nej, IRL. Kom igen. Nej, kör nu. Nu kör vi. Kom nu. YouTube, vill ni att John Lid ska spela in en video när han dansar en Fortnite-dans? Och det här syns i videon. Twitch menar jag. Ska John Lid, du får spela in en Fortnite-dans nu. Nej. Jo, vill ni se att han spelar in en Fortnite-dans nu när han dog? Ja, vill ni det? Ja. Så, nu måste du göra det. YouTube, dansen kommer här. John Lid, nu har du sagt det. Ni vet att jag har en video på YouTube där jag är tomte och gör typ 100 olika Fortnite-dansar, va? Hallå, eller? Jag är kung. Jag är kung! Chatten, nuddar man vatten om man åker vattenskidor bakom en haj? Ja? Efter alligator är det nu. Alligator och alla i Twitch-chatten spammar. Kung är du, kung är du. Nej, men grabbar, ni får sluta ringa mitt privata nummer, boys, okej? Okay? Ha det gött! Kevster Rally... Ey! YouTube! Ni som tittar på det här, vill ni ha Kevster Alligator, YouTube-video, Spotify, tumma upp videon och kommentera Kevster Alligator. Och prenumerera också! Nu har vi 100 000 prenumeranter innan juli, så fixar jag det i juli. Okej? Okay? 100 000 prenumeranter, gilla, kommentera Kevster Alligator. Så, ja, nu kör vi. Nej, vänta, vi gör så här. Når man den? Ja, det gör man. Han är cracked. Okej, okay, vänta nu. Han har crash beds. Vänta, Jolly, lugn. Nu tar jag han. Nu knockar jag så. Kevster Alligator äger Lazy's. Ja, men vi måste... Wow! Jag vill inte dansa Fortnite-danser, YouTube. Okej, YouTube! Inte nudda vatten, då blir det Fortnite-danser. Cracked, han är min. Oh, det är någon med sniper. Oh, jag har bra läge nu. Här, han står på mig. Åh, han var bäst! Alltså, vad svettig alla är! Alltså, jag möter bara svettor när jag spelar. Han byggde takdir. Knockad. Det är en snubbe här under. Här är krig. Oho. Han är här under. Knockad. Vänta. Woho! Kom igen nu. Mer kills. Jag blir jagad. Det är helt klart skillnad nu. Ja, det är jag hittade chaggen. Oh!
Nej! Nej! Jag måste göra en Fortnite-dans! Vänta, vänta, jag ska få upp! Okej. Alright. Vilken Fortnite-dans, chatten? Okej, är ni med? Den enklaste dansen. Är ni med? Infinite dab. Ja, det är fräcka. Nu kör vi. Haj, jävel. Jävla penis. Ja, nu kör vi. När skjuter du? Nu. Det är en till höger. En close. Åh, han sköt iväg mig. Oj, hör. Cracked. Akta bakom nu. Jag drar. Där, kom. Jag drar in i zonen. Det är inte värt att stå och fighta där nummer tre med RPG. Och vi har folk bakom. Ja. Där finns en blå hunting. Bygg höger. Han blir pickaxad tror jag. Ej, vänta. Du måste bygga nu när det är hunting. –25 på grappler. –25, knock, knock. Kom igen. –25. Fan vad skumt det är. Jag kommer försöka pusha. –Insomningen är jätteskumt. –Det är så skumt att köpa med den här. Det är, alltså, sikta är så jävla weird. –Den är insommad mer. De har ändrat varje vapen av olika sikten. Döda. Take mig. Tack mig. Köken. Jag tog guld i. kom igen. Behöver du HP eller? Vill du ha en chugg? Oj. Okej. Lyssna nu. Det är du och jag mot tre. De är där. En är taggad, ingen kyl. Vi är i zonen. Det är två där va? Tre. Åh! Johnny leder vi mot tre nu, kom igen! Kan man snipa med den här eller? Nej, kan inte. Akta! Du får inte beträffa allt här. Nej, jag vet. 91. Oh, snyggt! Crack. Kom igen nu, John Lid. Få dem att pika. Har du mycket där? Ja, 1500 typ. Okej, jag får lite. Cracked. En kvar uppe. Ja. Okej, hur ska vi spela det här? Aron, sluta spamma, kompis. Han kommer dra nu. Han är i stormen ju. Eller? Nej, jag tror han led ner. Oh, ja. Kolla om han går andra vägen. Det är en som är vid huset redan. De har redan tagit över huset. Har du någon launchpad kvar? Nej. Nej. Du glömde droppa om Mats. Här kommer Mats. De tar high nu. De är redan high. Ja, jag ser. Akta. Du solo. Ja. Jag tar shag. Kom igen nu, YouTube! Den här shotgunen måste jag fan träffa, det är helt sjukt. Åh, oh, nej.
Jag kan slänga chaggen till dig sen. Ja, den måste, nej, du kan inte slänga chaggen. Nej. Backa så jag ser han. Nice. Jag måste... Död. Och jag fuckar hans liv. Jag har nästan alla. Jag fuckar hans liv. YouTube. Jag fuckar hans liv. Vart är de? Jag hoppar och gör no-slip. Ja, akta den där. Oj. Den andra flankar. Ja. Vart? En ner. Ja. Där. Jag ta shaggen. Den är snart färdig. Här, ja, den tar minus för shaggen. Här, nu. Så, jag kom igen nu! Du är mot två, John Led. En och en för och en där, båda som är samma lag. Ramlar han ner eller fattar han? Han är på mig. Nej! Hur mycket är det kvar på shaggen? Den börjar precis. Ja, jag är död. Ja, jag är död. Fan! Att han pushar mig, det är bara du, John Lid. Kom igen! Det är my bad, jag visste inte att han var över mig. Hej, hej, kan du bygga in? Spring och slösa mats. Spring och slösa massa mats. Och bygga ut och allt möjligt. Jag kommer in. Okej, okay. Jo men sitt. Nej, du måste bygga ut massa. Nej, det är kört. Chilla. Du måste expanda massa. Ja, oh, nice. Oh. Jag har ingen mats. Okej, okay, håll. Nu kan du hålla. Nej, det kan du inte. Lock gärna. Nice, okej. Okay. Låt han försöka resa sin polare. Stressa han? Nej, synd. Jävlar vad jag hade mycket mats! Vi försöker igen! Fan att jag dog! Du skulle sett vad jag satt där med den där epic skräppumpen alltså. Ja. Jävlar! Vi kör igen, snyggt. Ja. Han är här. Han är under mig. Död. Konstig kille. Fammo! Jag är mitt i match! Skjuter headshots! Jag ringde till det, jag ringt förut, men det är inte så svårt. Nej, men jag har fått ditt sms, farmo. Det ser bra ut. Vi köper i värsta fall om det är något vi missar imorgon. Ja, men gör inte det. Var det lite kallt i Sverige så stressa inte med sista minuten, det är inte så bra. Vi ska stressa. Okej? Ja, det fixar sig. Åh, farmor, nu måste jag döda hajar. Hej då farmor, vi ses. Gör ingen sen, hej. Åh jävlar, bort. Åh jävlar. Tack. Men dra åt helvete din fiskjävel. Nej! Vad var han? Ovanför. Åh, oh, YouTube! Fan! Wow, det är folk under oss också. Vänta, snälla, kom ut oss, jag ser. Nej, det är så. Åh, oh, vad fet jag är! Fan vad jag är grym. Launchpad finns. Woo! Jag träffar en John Lid. Ni får en vanlig dubb. Det är en dans. Okej. Okay. Fan också. Nej. Bra. Oh. Båda hade dansat där. Där ligger loot. Där han står där. Han död. 96. Oh. Och han har ett HP. Ja, precis. De är jämt oss, jag är tvärdöd. Ja, jag är död. Fan! Att det inte... Varför kommer de bakom oss för? Jävla piss! Hinner du? Ja, jag har tagit kit nu. Nej, jag dog med en PSNS. Nu kommer de, vänta, släpp inte. Han kommer nu, dir. Hoppa, han kommer nu.
Sista är här. Kom. De är här. Nej, de är inte alls här, de är här. Han är död. Ja, och sen springer någon här. Okej, kolla det där är här. Woo! Oh. Mitt kort. Så ja. Hahaha! YouTube! Nej! Men piss! Fan också vi kör igen! Kom fort! Jag är bakom dig. 20. Ja, det är borta. 20, 40. Cracked. Han har ett HP. Han vill ju fram dit. Det kan vi ju konstatera. Han död. Woo! YouTube! Nu måste ta honom. Han hade grejer. Kom fort. Nu pajar de den. Där pajar de den. Knocka där borta. Kan du dra över? Kom igen nu YouTube! Inte nu under vatten. Nej, jag är död. Åh. Akta. Crack på han. Han död. Snyggt. Nej, jag vatten! Jag ska dansa YouTube. Jag ska dansa, lugna er. Kompisen kommer nu. Jag kommer. Nej, vänta, låt den komma in. Dra. Hur drar vi? Akta vatten. Han dog. Den här snubben. Han stinkade sig själv. Okej. Tja. Gissa vilken dans jag dansar, chatten. Det var ju inte. Haha, ta här. Fiska. Ta den. Ta igen. Akta. Åh. Släpp. Han är vit, ett, alltså han är svinvit, vi måste pusha han. Där sitter uppe folk och leker byggare Bob. Åh, båda är jätteträffade. Jag fiser på dem. Ja, fis. Åh, träffar du? Nej, alltså de är så svett. Alltså det är bara svetton. Tack så jättemycket Tor och Frälla, kom igen. Åh, du hinner inte heala mig dock. Det här tar du, det här fixar du. Ta han så ser man om han heal. Hade han heal? Nej. Nej! YouTube! Kom igen nu John Lid. John, nu lyd. Alltså, YouTube, när ni ser på det här och ni har tittat så här långt, vad tycker ni om skill-based matchmaking? Att man blir teamade med folk som har liknande vinster och matcher och KD som er. Tycker ni det borde vara så? Det tycker inte jag. Ska du göra en sån sjukt play eller? Sjukt play John Lid, kom igen. 40 mats. YouTube! Vad säger vi alltid när Pungelid vinner? Då kommenterar vi Pungelid är kung. Vi har spelat den här challengen i flera timmar nu. Antingen landar vi inte vid vatten eller så möter vi svetton. Vi vann en match, men den kommer komma i en annan video, för vi lyckades. Ja, det får ni se i en annan video. Men tyckte ni om videon, tum upp den. Vill ni att vi ska köra, får bara vara i vatten. Alltså vi får bara vara i vatten. Kommentera det under, gilla, prenumerera, ringklockan, support creator.
John Lid, bra jobbat, jävla kung. Snyggt. Hallå eller, vad tyckte du om inte nudda vatten-challengen i Fortnite? Tack för att du har tittat på hela videon. Har du tittat så här långt, kommentera under och skriv fjant. Klicka på prenumerera här, klicka där för tomtedansen på Fortnite. Tack för att ni har tittat, ni är bäst. Vi ses i nästa video, ha det gött.